Hej, jag ska visa dig hur du kan lösa uppgift 7.7 i kemi 1. Det handlar om femstegsmetoden. Det första vi ska göra är att skriva upp reaktionsformen. Och den ser ut så här. Jag har två stycken silveroxid som sönderfaller till fyra silver och en syrgasmolekyl. Tillsammans med informationen om att massan för silveroxiden är 4,0 gram har vi nu klarat av första steget. Första steget i femstegsmetoden är alltså att vi ställer upp reaktionsformel och massa. Det andra steget är att vi beräknar substansmängd för det kända ämnet. För att beräkna den här måste jag känna till molmassan för silveroxid. Molmassan för silveroxid räknar vi ut genom att ta hjälp av periodiska systemet. Jag kommer fram till att molmassan för silveroxid är 231,8 gram per mol. Jag använder mig nu av sambandet som ser ut så här. Molmassan kan jag få genom att dividera massan med substansmängd. Jag omformulerar det här sambandet så att jag får ut att substansmängden får jag om jag dividerar massan med molmassan. Och jag beräknar detta 4,0 genom 231,8 och då kommer jag att få ut 0,0173 mol. Och den siffran tar jag in här uppe. Sådär, nu har jag beräknat vilken substansmängd vi har av det kända ämnet. Nästa steg är att titta hur stor substansmängd av silver kan jag få. Det här gör vi genom att titta på det som kallas för ekvivalent substansmängdsförhållande. Det ekvivalenta substansmängdsförhållandet räknar vi ut genom att ställa upp ett förhållande. Substansmängden för silver dividerat med substansmängden för silveroxid förhåller sig till varandra som 4 genom 2, det vill säga 2. Det här betyder att substansmängden silver är samma som 2 gånger substansmängden av silveroxid. Det här är steg 3. Steg 4. Då kommer vi in här uppe. Nu vill vi ta reda på substansmängden för silver. Substansmängden av silver ska vara dubbelt av substansmängden av silveroxid. Och den har jag här. Då skriver jag upp det så här. Här är substansmängden för silver nu. Det sista steget är att jag ska beräkna massan för silver. Molmassan för silver hittar du i periodiska systemet. Och nu använder vi oss av sambandet som vi har tittat på här nere. Men nu ställer vi upp det istället. Så vi kan räkna ut massan. Och då gör vi det genom att multiplicera substansmängden med molmassan.
Substansmängden av silver är 0,0346 mol. Molmassan för silver är 107,9 gram per mol. Och då kommer jag att få fram 3,7 gram, vilket är mitt svar. Femstegsmetoden. Steg 1. Ställ upp reaktionsformel och massa. Räkna ut substansmängd för det kända ämnet. Titta på det ekvivalenta substansmängdsförhållandet. Steg 4. Räkna ut substansmängd för det okända ämnet. Och steg 5. Beräkna vilken massa du får av det okända ämnet. Lycka till!